Ja, välkomna tillbaka till Lennart och valupptakt inför valet 2018. Det blir en tvåstegsraket idag med den mångkulturella mångfalden. Jag har tagit mig till det här beryktade området Sofielund. Det är ju så här att Norra Grängesbergsgatan är ju då en sån här gata som det händer mycket grejer på. Och nu tar jag mig in på något som heter Västanforsgatan. En liten gata, några hundra meter. Och här har det hänt någonting. Polisen är här. Det är avspärrningsband här. Och då är det ju fredag och jag vet inte riktigt vad som ska komma här. Men här ligger faktiskt en moské. En liten moské ligger här och här har hänt någonting här. Här är polisens band. Och här är då en liten moské som heter Al-Huda moskén. Ja, det är här man smäller pannan i marken och så vänder man gumpen till himlen. Och nu går vi ut igen från den här lilla gatan här som då är så kallat Västanforsgatan. Och sen kommer vi fram till alla de här. Man kan tvätta bilarna för 99 kronor och sen kan man köpa Magnum 44 innanför dörrarna. Jag fortsätter lite grann och så kommer jag tillbaka. Ni håller i.